Elvetretinio, så vi ska förenkla, men det är lite annorlunda därför vi pratar om kvadraterna här nu. Alltså multiplicerar man ett variabel mot varandra så får man en kvadrat. Ska vi börja? Till exempel x det här nu då, utanför parentesen. Ni måste multiplicera in med varenda term där som vi har gjort hittills. Så kommer det se ut så här. X multiplicerar med x så får vi x upphöjt till 2. Och sen x multiplicerar positivt 3, då får vi positivt 3x. Och sen det sista, negativt 2x. Så har vi i addition och subtraktion kan vi inte blanda ihop dem som inte är lika. Så det här talet är inte lika med, inte samma som 3x och 2x. Så det är bara den står ensam. Och sen skillnaden mellan 3x och negativt 2x, nu då är det bara x. Sen har vi b. Den här gången vi har inga parenteser eller ingen parentes. Så vi kan börja direkt nu som jag sa i a. Vi kan inte blanda ihop de som är inte lika. Så det här talet är inte lika med alla andra. Så den är ensam just nu så skriver vi om det. Men däremot 5x och negativ 3x är annan. Så har vi 5x. Minus 3x så har vi positiv 2x eller plus 2x om ni vill använda den. Och sen minus 5 som är ganska ensam också. C. Så har vi x multiplicerar med x minus x upphöjt till 2 plus parentes 2x parentes upphöjt till 2. Okay. Det är inga konstigheter där. Så har vi x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2. Men däremot den här, det betyder att vi multiplicerar 2x två gånger. Så blir det positiv 4x upphöjt till 2. Så har vi, de tar varandra, det blir 0. Så har vi 4x upphöjt till 2 som är kvar. Och sen sista då i den här uppgiften, det 7 plus x multiplicerar med parentesen x minus 5 plus x. Som vi har sagt hittills, vi måste multiplicera in x till varenda. Jag säger fortfarande så att ni lär er. Kommer att fastna i skallet. Så 7. X multiplicerar med x, då får vi positiv x upphöjt till 2. Den är sen ser ut som x också den där. Jag ska ta bort bara. Det ska vara plus där. Och sen vi har x multiplicerar med negativ 5, så negativ 5x plus x. Oftast börjar man den högsta exponenten, så jag vill börja med den här. Så har vi x upphöjt till 2, så har vi negativ 5x och positiv x där, så har vi negativ 4x. Sen 7 där vi står ensam, så bara skriver om det.